Jo, tjena allihopa, så allting är bra med. Mitt namn är Emil Hans, så hjärtligt välkomna ska ni vara till en vlogg. Jag tänkte, jag fick feeling, precis. Jag har just vaknat, jag har kräks på tröjan för att min son har kräks på mig. Och jag är skittrött, jag somnade typ 5 igår. Och nu har vi sovit till 11 för vi har vänt på dygnet rejält. Här är mina barn. De har hållit oss vakna. Här är Jossan Cool och Milo Salsiccia. Vad är du? Åh gud vad du är vacker, Milo. Och du också, Jossan, förlåt. Det är så snygg. Det som har hänt under nattens gång. Oh, aj, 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 puff, puff. Oh, aj, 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 puff. From the top. Nej, motherfucking troll. Det här är våran terrass här då. Och som ni ser, ursäkta. Han har precis vänt på sig faktiskt. Ja, vi har vända på humöret. För nu filmar pappa här. Kolla, där är en skoter. Det där är Rune. Ja, han, det är min ärkefiende, jag hatar honom. Därifrån, Rune! Håll käften, Emil! Jävla idiot. Ska jag kapsen bakom som en cool pappa? Jag och Josefin hade en diskussion tidigare huruvida det är jobbigt att bröstpumpa. Jag förstår att det kan vara jobbigt att man måste hålla tid på det och sånt där. Men just när man bröstpumpar, då kan man ju sitta och se på Friends eller röka en cigg eller vad fan som helst. Kanske inte röka en cigg. Så Josefin tvingar nu mig att bröstpumpa. Och då tänkte jag, då måste vi filma det. Den ser ut så här. Och jag vet att jag inte är någon tjej. Men jag är ändå inte riktigt bekväm med att visa mina bröst. Så jag kanske gör det under tröjan om det är okej. Okay. Mm. Nu blir folk besvikna alltså. Särskilt alla damer där ute. Jag är ledsen. Nu ser det ut som att jag är hos tandläkaren. Är du redo? Ja. Du är inte fullt än. Hur känns det då? Ja, jag vet inte. Det är lite äckligt typ. Höjde du med nu? Ja. Kan jag släppa nu? Nej. Vadå, du ska ju hålla det där 20 minuter. Alltså om det kommer något från mig nu, det kräks. Jag kräks. Det kan väl inte komma något från dig? Du har sagt att det kan komma från killar. Har jag sagt det? Du har sagt det en gång. Jag vet, Milo. Jag skäms. Kolla inte på mig, Milo. Jag kan inte låta dig se mig så här. Oh my god, bro. Ska vi höja lite? Får du höja? Ja. Ska jag ta fullt? Vad gör du? Men ser du hur det ser ut? Åh, fy fan! Jag tycker inte det är så farligt. Tycker du inte? Nej. Det var bra då. Men för sen du får springa i bil. Jag har full respekt för att det är jobbigt. Jag har aldrig sagt något om det. Ja, men jag känner mig nöjd. Vadå, du har inte suttit 20 minuter? Men varför ska jag måste sitta? Jag har ju känt hur det känns nu. Du ska känna hur det känns att sitta i 20 minuter fast. Och du inte kan göra någonting, du kan bara sitta kvar i så fall. Jag ska kolla hur länge jag har suttit. Var går du till något kontrollrum och kollar det? Jag kollar min app. Jag har suttit i 4 minuter och 14 sekunder. Men jag vill lite mer, jag förstår att det är jobbigt. Men vadå, du ska sitta här 20 minuter? Vill inte sitta här 20 minuter, jag får panik. Ja, precis. Nu ska vi ut och skotta. Jag hittade den här vackra buffern. Polisflyget i Boden värmer mig. Wow. Det var från när jag gjorde den här polisvideon och fick flyga helikopter. Ska jag gå ut med Milo? Får ni se vart jag brukar gå med Milo? Jag brukar gå med han antingen nere på ängarna här vid vattnet. Det känns som en weird flex. Antingen nere vid havet här som är precis utanför. Eller så går jag upp i skogen. Borde jag säga vart jag går? Det är då jag blir yxmördad när jag går upp dit. Jag är någonstans i någon skog. Och vi klipper i den nu. Fan, jag kommer bli yxmördad. Stanna. Hoppalik. Granen har vikt sig av snön. Då kan man hjälpa granen. Och gör så här. Så, klart. Jag älskar att ha nära till skog och natur för att kunna låta Milo springa så här. Varje dag vi är ute så här, det är skitkul. Vad säger du, Milo? Är det bra? Kom, Milo!
Alltså shit vad du har bollar i pälsen, gubben. Så ser ni hans bollar? Alltså i pälsen. De naturliga bollarna är borta, tyvärr. Vi ska plocka bort julen nu. Och den här stora, gigantiska julgranen ska in i den där röda lilla skitpåsen. Som en ICA-kasse. Det är så här relationer förstörs. Men jag har satt in en gillan där innan du börjar slita. Va? En gillan. Vad fan är en gillan? En gran-gillan. Är det här en gillan? Nej. Det här är en gillan. Det där har vi sett lite tjockare ut. Det ser annars ut som en... inte lika fin gran. Vad skulle du säga? Du skulle säga en gran. Nej, det ska jag verkligen inte säga. Nu då? Det är kvar den. Alltså... ska du bara säga vad som är här? Ja. Vad tror du inte ansvarade för att ta bort glaskulen i alla fall? Ja! Det är min hållning. Allt ska ner här. Mm. Alltså skojar du? Ska vi inte bara sälja den här granen? Jag tyckte ens den är snygg. Äcklig bilen ser ut så här. Kolla ratten. Det var den värsta vinkeln jag sett i mitt liv. Det är som de som tar selfies alldeles för underifrån. Jag ser typ ingenting. Hej, jag skulle vilja beställa en cheeseburgare utan gurka gärna. Ja, jag kan ta 2 stycken hamburgare, alltså helt naturella, utan bröd till och med. Det är till en liten hund. Förlåt, får jag bara säga... Ursäkta. Ja. Fick du med? Cheeseburgaren ska vara... alltså bara utan gurka och sen är det 2 ja, ham... utan bröd. Nej, cheeseburgaren ska bara vara utan gurka. Senare. Senare. Sorry om jag var lite otydlig. Alltså den här vinkeln är så förbannat äcklig. Jag kan kräkas när jag klipper det här sen. Milo, nu ska du få hamburgesar. Kanske känner ni igen den här mannen. Kolsyrad smörgåsgurka. Kolsyrad ägg. Hur fan blir det? Inga jävla Stockholmsklunkar. Nu kör vi Norrbotten upp. Alltid när han lägger upp TikTok så är det så otroligt många som taggar mig i de klippen. För han brukar ha min fantastiska jåstövel, han brukar ha jåkepsar. Men det är många inte vet att jag och han är kompisar. Pontus är en otroligt intressant människa. Och det var länge sedan jag träffade han. Så jag tänker att idag ska vi dra till Råne där han bor. Och så ska jag gästa en av hans fantastiska TikToks. Jag tror vi ska göra något med kaffe. Tjena. Tjena snögäng. Fan, du kommer med snön. Jajamän. Min beryktade SodaStream hittade in i bodan och han har varit med om en hel del. Och typ när jag typ så här, trycker här då kan det rasa ut gammal sill och sånt där. Här har vi rostbollsgrejen. Ja, här har vi rostbollsgrejen. Det var så du slog igenom det. Det var så jag breakade. Till och med Tilde de Paula tyckte att jag var rolig. Det är de man vet att man har breakat. Pontus reagerade liksom när han tog den här drönarbilden vattenet i mitten och störde sig något oerhört på det här. Uh-huh. Och tycker att den här måste ju flyttas, den här rostbollen. Sen men det var kul, Pontus är rolig. Mm. Den här syns du bättre, visst gör det? Men varför har de gjort så? Jag fattar. Jag vet inte. Det är för att den ska vara i linje med det här, säger de. Ser du att den är det? Ja, okej. Okay, okay. Men, alltså... De kan dra åt helvete. De kan dra åt helvete. Kaffe bryggt på multivitamindryck istället för vatten. Hur fan blir det? Ja. Hur fan blir det? Hur fan blir det? Det ska jag och Emil ta reda på. En trycker ju på play. Du, jag har en present till dig. Har du en present till mig? Men du jävlar, här snackar vi. Men den här tar man inga Stockholmsklunkar. Råneklunkar. Alltså, det här kan ta väldigt länge. Jag vet inte vad som har hänt med den. Eller jo, jag kan misstänka vad som har hänt med det. Det är alltså kaffe bryggt på multivitamindryck. Är det inte det godaste jag testat? Alltså förpackningsmässigt så är det här Sveriges bästa förpackning genom tiden. Jo, det är faktiskt sant. Jävlar vilket statement. Den är spännande. Jag tänker mig att den här skulle jag lätt kunna inte göra fler gånger. Kommer inte hända. Du, den fortsätter nu så du kan ta en, jag kan ta en sluring kväll. På kvällen. Så. Jag kvällskoppen. Brukar du dricka kaffe på kvällen? Nej, inte så ofta. Någon gräns som man drar. Ja, någon gräns som man drar. Det blir väl ett kamomilte på sin ägare. Är du rädd att hoppa i snön? Nej, det är inte snö. Kolla bågen av snö. Oh my god. Då får jag göra det.
Det var skönt. God morgon, Lili. God morgon. Du är verkligen nyvaken när du sett oss. Som pappa. Oj, nej, jag var inte så arg på mig. Hörru. Sänk, höj ögonbrynen. Kolla in snön som har kommit innan. Det här är typ lika högt som mig. Lille bara, what the fuck? Ja, det var sjukt, Lille. Du har aldrig sett så där mycket snö. Totalt. Nej. Pappa han har sett grejer. Hej. Varför är det så söt för? Vad är det för makapär? Hon var väldigt intresserad. Tror hon gillar fluffet här uppe. Ja. Filma ovanför bältet, jag har inga kallningar på. Eller jag har bara kallningar på. Kan man kolla på snön? Hej! Hej Leo! Hallå! Buongiorno här, buongiorno där, buongiorno här och där. Buongiorno här, buongiorno där, buongiorno här och där. Buongiorno här, buongiorno där, buongiorno. Buongiorno gubben! Hej älskling! Hej! Buongiorno! Nu ska jag åka och handla grejer. Och med grejer menar jag knark på busstation. Vi ska handla ersättning. Och knark. Ska du vilja berätta? Du kan berätta. Vi har börjat med, eller idag är det första kvällsrutinen vi har börjat med tvillingarna. Vi har börjat natta dem så att de ska få in rutiner. Vi börjar ge dem kvällsrutiner. Exakt, jag läste en bok nu som heter Mamma Mu och Kråkfan. Värdelös bok, det sämsta jag läst. Jag vet att barn kanske inte är så smarta eftersom att de är nya till världen. Men någon slags ribba får man ändå ha. Mm. Men nu berättade vi ju inte om kvällsrutinen, du sa ju bara, det var det ändå. Ja just det, vad är vår kvällsrutin? Vi tar på dem pyjamasar. Byta blöja, tar på dem pyjamasar, läser en bok. Matar dem. Och vi hoppas att det ska funka, för vi, som ni ser, i alla fall under mina ögon, så sover jag inte så mycket nu för tiden. Du får fortsätta. Mamma. Hela gus långa, ja, oj, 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 vad ska jag nu? Är du med? Jag brukar sjunga. Mozzarella, papriciano, mozzarella, papriciano, mozzarella. Nu ska pappa... Nu har pappa låtsas tillräckligt för kameran. Nu ska han gå och jobba. Nu ska jag dra till den lokala baren igen. Jag ska faktiskt... Jag skojar. Jag har förresten skaffat ett kontor som inte är i mitt hus. Så här ser det ut. Det är bara ett klassiskt ganska tråkigt kontor. Någon gång i framtiden vill jag verkligen ha mitt drömkontor med en egen studio och sånt där. Jag filmar fortfarande hemma. Det är bra för att då när jag är hemma då är jag en pappa och en sambo. Och när jag är på jobbet så jobbar jag. Annars blir det som gråa zoner överallt. Ni fattar. Milo är också här och jobbar hårt. Hej. Jobbar du för fullt här? Han har klippt sig. Ja, Josefina har en het debatt här hemma. Josefina älskar allt som är beige. Om ni någon kommer hem till oss skulle ni få säga att allt är beige. Ni kommer tro att ni har tappat färgseendet. Allt är beige. Hur som helst. Hon skaffade en sån här bärsele. Och den körde hon också. Beige. Och då är mitt motargument. Hur fan kan man ta allt vi är, alla våra kläder är svarta. Får jag bara visa hur det ser ut nu, Josefin? Svarta kläder. Det jag menar är svart lite mer in. Och du har väl typ erkänt att det var ett litet misstag. Eller? Mm. Åh, du har det. Ja, jag har gjort det. Jag har haft rätt en gång i vårt förhållande och det är den här gången. Den är ändå helt okej, den här. Det jag tycker är lite skumt är att jag ser ut som en militär. Jag ser ut som en soldat från som håller till i öknen. Hon är nyvaken. Oj. Oj, nu ska vi sova dig, gumman. Hej, snygging. Hur gör man det här då? Ska jag hjälpa dig, eller? Ja, det får nog göra. Så, Lili. Oj. Hon gillar inte. Luktar jag så äckligt. Jag är fan nyduschad. Jag ser så mycket fram emot att gå så här på stan. Tjena. Tjena, Micke. Ja, det här är bara ett av två. Det här är så mysigt. Skämt åsido, och det är sjukt smidigt att ha händerna fria så här. Men det är mysigt. De gillar att bli burna. Oh. Så man kan bära henne så här när hon är typ 13. Förhoppningsvis vill hon inte bli buren så här då. Nej, jag tror inte det. Det är nog inte så cool då. Då kommer du tycka pappa är tönt och jobbig och pinsam. Mm. Nu tycker du pappa är cool. Jag vet inte om hon tycker det nu heller.
Jo, men hörni, det var den vloggen. Tusen tack för att ni tittade. Och vill ni att jag gör fler såna här vloggar, så glöm inte att lämna en like och en kommentar innan ni drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så himla bra. Ta hand om er för tusan, så ses vi snart igen i en ny video. Hej! Och bundit fast om i spas. Vi kör vem kan säga nästa. Okej. Jag har förstört den här låten. Utan att fälla tår. Jag gör lite remix nu. Jag ser inte förstöra någonting fint. Så. Hur jag undrar var du är. Let's go. Fjärnan lockar honom aldrig tro. Är det den? Det var inte en favorit. Nej.